Jag har spelat Hamilton 1995, 96 kanske, 94, 95. Det var bra, då spelade mot någon som heter Mark Hamill som slog av mig näsan och slog ut en tand på mig. Han var en riktig idiot. Och vi skulle göra en scen. Jag skulle stå på mina knän. Jag har gått ner på mina knän och hänger med huvudet. Och han ska gå fram och slå till mig. Och så gör vi det. Och kameran är bakom mig. Så man ser ju aldrig. Sedan ska han slå en gång till. Ta mina tagen. Då går han för nära och slår mig på näsan. Så den står på 3:15. Min är hela näsa. Och slår ut en tand på mig. Och jag tuppar av. Det enda jag tänkte på att som hockeyspelare, att jag skrek på min sminkös att lägg tänderna på is. Jag måste ha is och lägga tänderna på. Och sedan in på sjukhus och sedan kunde inte jag filma på några dagar. Men karljäveln har aldrig bett om ursäkt. Vet du. Och det är väl något amerikanskt. Ber man om ursäkt då kan man bli stämd och ersättningsskyldig. Jag gjorde ett par dagar till med honom men han tittade mig aldrig riktigt i ögonen. Och han var med på premiären i USA, var en ganska stor premiär. Och han sa att då tittar man inte i ögonen heller. Och sen så, han får hålla på med sitt Star Wars och tjäna pengar på en massa jävla skit. För mig är det en skitskalle och kommer alltid vara en skitskalle. Han står i min svarta bok.